Hej! Ja, det har kommit önskemål om del två angående rakning. Så jag tänkte ge några tips då. Så att först då är det att man blöter skägget. Sen har någon tvål, där syns det knappt att jag har tvål för jag har en tvål som inte löddrar så mycket. Och sen gäller det då en vass rakhyvel. Och sen ska jag då titta in i kameran samtidigt som jag rakar. Då brukar jag på den här sidan. Så brukar jag först dra åt sidan här. Sen drar jag lite uppåt. Vi tittar ju i spegeln samtidigt. Ibland så drar jag upp neråt också. Här på den här sidan tycker jag är enklare. Ja, det är enklare att raka mig i spegeln, så jag tittar i spegeln här då. Och sen så fortsätter jag åt detta hållet. Sen har vi undertill. Ja, jag vet inte om detta blir så bra. Hej hej!